Det är vetenskapligt bevisat att den som väljer glädje framför negativitet lever i snitt 7,5 år längre. 7,5 år! Jag har skapat föreläsningen som heter Sverige visslar snart. Har du någonsin hört någon som går runt och visslar? Man kan nästan höra att den där personen mår ganska bra. När jag började studera psykologi och KBT 2012 så blev jag djupt passionerat intresserad av ett visst område i hjärnan som kallas för det limbiska systemet som sitter precis bredvid reptilhjärnan och neokortex. Det här systemet är så fantastiskt för det är där vi har alla våra känslor. Det är där vi har alla våra minnen och det är där vi tar alla våra beslut. Vi kan alltså programmera om våra hjärnor som gör att vi mår bättre och lever längre. Det har blivit min mission att Sverige ska må bättre. Färre sjukskrivningar, mindre stress, mindre skitsnack, mer glädje, bättre teamwork och mycket, mycket bättre resultat. Hej, jag heter Anna Joyce och jag är internationell föreläsare och artist. Jag kom precis in i den här studion, ställde mig här framför kameran och Jannis bakom kameran och bara ställde mig och sa precis det jag skulle säga för att göra en infovideo till min nya föreläsning. Så simpelt, så enkelt och jag behöver inte ens tänka på teknik, på kameror, på ljus, på någonting annat än att faktiskt göra det jag ska göra framför kameran och sen få materialet när det är färdigt. Helt fantastiskt, enkelt. Tack, Jannis.